ska det dra igång en ny serie. Eller, inte en serie. Följetong, kan man säga. Vi ska nämligen renovera köket i våran sommarstuga. Så jag har precis kommit hit. Det snöade svinmycket för några dagar sedan, så att man får börja med att skotta. Fast det är vackert här ute. Köket är däremot inte så himla vackert. Det är ganska gammalt. Så att det vi ska göra idag är i princip att röja. Så att vi kan börja riva ut här. Och slippa sönder en massa glas och porslin och sånt. Men det här var ett kök. Och det har väl stått sedan... ja... 40 år tillbaks. Nej, kanske inte 40, men 30. Mellan 25 och 35 år har väl det här varit på plats. Så det är dags för en uppfräschning. Och det är det vi ska börja med idag. I princip allting som står i skåp och lådor. Så befriande att göra faktiskt. Här. Tomt. Tomt. Rolig överraskning. I sommarstugor finns alltid råttor som går in på vintern. Även här. Man hittar ju råttskit där man fan överallt. Tomt. Tomt, alla lådor, skåp. Ja. Ni ser ju. Det är ett riktigt sommarstugekök det här. En av anledningarna varför vi flyttat Nyköping är ju för att vi ska kunna bo här i sommarstugan hela sommarhalvåret. Det vill säga april till oktober. Och ni ser ju hur kallt och svalt det är. Där har ni. Minus 6,5 grad inomhus. Så att nu ska vi bara plocka ner allting som sitter på... Vi har kommit en bit i alla fall. Det går upp ganska snabbt att det här verkligen är ett sommarstugekök. Med tanke på hur det är konstruerat. Det är... ja, lite av varje. Sitter bara tunna... där. Vad fan heter de? Ja, några tunna skivor. Som täcker allting. Och det sitter även... på väggar, så det måste vi riva bort. Elen kommer inte idag. Här hittar jag ett hål där våra kära råttor har gått in och ut. Man har ätit hål på slangen, den flexibla slangen till köksfläkten som går upp vid taket. Så det har de säkert haft under flera år. Vilket inte är så bra, att man skickar ut det rätt i taket. All varmluft och os och sånt där. Varmvattenberedaren är borta. Så att, nu tar vi rast. Kan vi passa på att gå igenom hur vårt nya kök är tänkt att vara. Vi kommer inte ändra plats på någonting. Kylskåpet ska stå där det står. Spisen ska vara där den är, bara för att göra enkelt med så spisfläkten och hål i taket och allting redan är färdigt. Största förändringen är att diskbänken kommer flyttas hela vägen in i hörnet. Bara för att få arbetsyta här bredvid vedspisen. Då. Så kommer skåp där uppe. Vi kommer inte ha ett lågt skåp här utan det blir ju normal skåp. Då.
Det som förut var bara ett stort jäkla utrymme kommer bli utdragslådor, 2 stycken 60 breda. Och sen en inbyggnadshäll och inbyggnadsugn. Skåp och överskåp över kyl och frys. Vad blir det här? Dag 4. Ja, dag 4. Nu har vi hämtat lite gipsskivor som står här och här ute. Där, en hel trave som ska upp. Först måste vi dock förstärka lite tak och väggar, tror jag. Bara skruva i lite skruv så att de verkligen sitter i reglarna. För att det är inte roligt att göra det när de monterar klart alla gipsskivor. Så det ska vi göra. Nu ska vi ta bort lite ventilation och eventuellt sätta igen ventilation. Fått upp gipsskivan i taket. Det är hur bra som helst. Vi har en liten glipa där uppe som jag ska sätta ihop nu. Och sen så slår jag igen det sista i väggarna som är över dörrarna, runt om dörrarna. Jag har glömt att dela med mig av min motivation här idag. Hela familjen har letat sig ut. Åh, vad roligt det är att kratta. Roligt är det inte, men det är fint. Jaha. Ja. Och Minelli är superglad för att få använda sin sandlåda igen. Ja. Fortfarande ungefär en halv månad tills vattnet kommer på. Så vi har lite att göra. Men i veckan kommer vi ju köpa alla skåp. Ställa dit. Då kan vi koppla in vatten igen. Och avlopp. Och lite el. Och el, ja.
Thank you.